God morgon, klockan är på minuter över 9:30 och jag ska byta om till lite andra kläder. Jättedålig vinkel, jag vet. Jag är världsbäst på det. Det är städning som gäller idag. Plocka undan slash städa. Jag ska försöka dammsuga idag. Jag ska ta alla rum idag. Sakta. Alltså jag ska inte bara ta det slow motion bara för att. Men jag ska inte stressa i det. Då blir det inte bra. Så jag ska sätta upp mitt hår. Jag ska byta om lite. Och sen är det all in helt enkelt. Så ja, det är en tråkig dag ute och det är en tråkig dag inomhus. jag vill inte visa hur det ser ut här, för det är som vanligt, ni har sett det förr. Så det är inget ovanligt alls faktiskt. Men vi får se vad det blir för vlogg idag. Så får vi se hur det var helt enkelt. Så, nu har jag bytt om till leggings och en sån här linne och BH. Och jag ska koppla in de här, alltså dessa är de bästa hörlurarna i Bluetooth jag har haft. Alltså, jag skojar inte. Och jag köpte ju... Kan du ta av dem en? Gud vad hårt de sitter, det är ganska bra för att se när de laddar. Ja men titta. In med dig. Och sen dessa lurarna. Alltså de är faktiskt helt okej. Men de var lite för dyra om jag ska vara riktigt ärlig. För de är inte så bra. Ska vi se här, 7 timmars batteritid på den här. Och sen är det 4 på den. Men dessa är bättre. Sändaren är mycket bättre på denna. Och sitter bättre i öronen. Och sen sändaren är sämre på denna. För att den sitter ju där. Och sitter ok i öronen. Ja. Men nu har jag laddat upp de vita. Nu ska jag... ladda ur de här, lyssna med dem. Och det snöar ute. Det snöar ute. Alltså det kommer jättestora flingor, jag skojar inte. Jag vet inte om det, jag kan prova så mycket filma det. Ser ni att det snöar? Det kommer något vitt som ramlar ner. Här är min skapare. Det snöar. Här är min skapare. Men jag blev inte färdig med städningen. Jag har kvar här i stora rummet. Jag ska... ska vi säga, jag har svabbat i köket. Dammsugat och svabbat i köket. Dammsugat i sovrummet. Och i hallen. Det har jag gjort. Och sen får jag dammsuga runt i hela lägenheten imorgon helt enkelt. Så fortsätta här här inne. Jag har tagit lite, jag har gjort en liten sophög där borta som jag inte kommer att visa. Mitt största problem är att jag vill göra hela lägenheten på en gång. Och jag vet om att jag aldrig kommer orka göra det ändå. Och ändå så tar jag det lugnt. Så liksom, men jag tänkte dela upp det lite. Jag har en film igång, jag blir lite så, vad shit, vad händer? Min arm. Jag avslutar här. Jag ska ha ätit lite mellanmål. Och ska snart laga middag typ. Så vi ses imorgon. Ha det.